Norra Norrlands första ridsportlinje har börjat på Liljaskolan i Vännäs. Här går just nu 6 elever som parallellt med sina gymnasiestudier lägger halva sin studietid på ridsporten. 3 halvdagar i veckan har de ridlektioner med både teori och praktik. Tilde Lindgren är en av eleverna. Hon hittade till utbildningen via en annons på Facebook. Ja, det var nog mamma och pappa som tipsade om den och frågade om jag ville gå så där. För de hade hittat den på typ Facebook, för de hade ju länkat ut den där och så. Vad är det bästa med att gå på den här hästsportlinjen? Ja, att vi får rida på lektionstid och så där. Tilde trivs bra på skolan och ser positivt på de kommande 3 åren. Ja, och att uppfylla de mål vi kommer sätta och ha så roligt som möjligt här. Och lära oss så mycket som möjligt. Utbildningen på Liljaskolan är en nationell idrottsutbildning, så kallad NIU. Det finns många ridsportutbildningar i Sverige, men i Norrland är det ont om dem. Hittills har det bara funnits en liknande ridsportlinje i Ånge i Jämtland. Målet med en NIU-linje är att eleverna ska träna och tävla på elitnivå. På Liljaskolan har eleverna höga mål inför framtiden. Ronja hade letat efter en utbildning som gick att kombinera med hennes ridsportande. Det känns väldigt bra, jag har alltid velat göra det. Och det är väldigt bra att man får hjälp på skoltid. Så man hinner hålla på med sina andra hästar hemma sen. Vad har du för förhoppningar och drömmar inom ridsporten för framtiden? Ja, jag har som mål att få delta i stora mästerskap och landslag och sånt där. Är det något speciellt mästerskap du ser framför dig? VM eller EM eller något sånt där. I helgen väntar tävling för 2 av tjejerna. Sen fortsätter träningen. Vägen till toppeliten är lång och kräver hård träning. Men kanske är det framtidens stjärnor som fostras här i Vännäs.